Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi prata om alla saker som jag sparade efter att ha öppnat över 80 stycken adventskalendrar här på min kanal. Som ni förstår så är det inte rimligt att jag sparar speciellt mycket. Jag har ändå sparat alldeles för mycket. Det här kommer nog bli lite av en utrensning och sen kommer nog garanterat att rensa ut lite efteråt. I den här videon då så kommer jag alltså visa allting som jag har valt att spara och varför. Jag kommer säkert inte komma ihåg exakt vart allting kommer och vilken kalender, så ni får gärna rätta mig nere i kommentarsfältet. Med det sagt så får Harley sen gå och göra det han gör bäst, sova alltså. Och så hugger vi in i de här två enorma lådorna. Okej, låt oss börja. Jag tänkte att jag skulle visa er bara vad vi har att leka med. Jag har hela den här. Och sen har jag en lika stor till. Som är så här. Det här är alltså allting som vi ska prata om. Jag kommer inte prata om allting så länge, men jag vill att om det är så att ni ser någonting som ni vill se extra snabbt eller sådär, så lova sig till, så lovar jag att göra den contenten som ni mest vill ha snabbast. Det första som jag sparade är ifrån Snippkalendern och det är deras Litzy Scented Candle. Fredrik älskar den här. Nu kan jag ta ut den ur kartongen. Jag behöver inte ha kartongen kvar. Det här är alltså ett, jag vet inte varför jag doftar på den. Jag har haft covid-19 för er som inte vet det och legat hemma. Jag är fortfarande sjukskriven. Förhoppningsvis så kommer jag att få gå tillbaka till jobbet så fort det är symptomfri, vilket jag tyvärr inte är än. Men så jag känner ingen doft på någonting, så om jag beskriver någonting konstigt i den här videon så vet ni varför. Men jag sparade ett doftljus i alla fall. Jag kan inte prata så här lägga om allting. Jag har sparat lite dofter från Molton Brown. Jag har sparat ganska mycket dofter. Jag tycker att det är väldigt roligt med doft. Det är också svårt att ge bort till er utan att veta vad ni tycker om. Och sorry. Och sådär, så jag har sparat väldigt mycket dofter. Jag tror att jag kommer dofta mig igenom dofterna här nu framåt våren. Och sen så kommer jag rensa ut allt eftersom det är någonting som jag inte tycker om och inte Fredrik tycker om och så. Det här är tre stycken från Molton Brown. Det är Geranium Nefertum. Och sen är det Recharge Black Pepper. Och det är Juniper Jazz. Så det är tre stycken små dofter ifrån Molton Brown. Ifrån Molton Brown sparade jag också ett litet doftljus. Jag kommer inte alls ihåg vad den här luktade nu efter. Jag har sparat typ allt sånt. Det har säkert också gått en del saker i den här videon som inte kommer ploppa upp som ni tänker, men den skulle jag spara som jag kanske redan har snott till badrumsskåpet eller sådär, så här. Den här perioden med adventskalendern är ju väldigt lång som ni förstår. Så en och tre och fem saker har säkert snott och en del saker är redan öppnat. Typ jag vet att jag har tagit lite doftljus och sådär. Det här är ett Molton Brown ljus i alla fall i Tobacco Absolute. Så den får mig till min ljuslåda. Den här kommer inte jag ihåg vilken kalender det var ifrån, men det här är Mikuras Premium Mask Collection. Och det är Pink Molding Mask Kit. Jag kommer inte ihåg vilken det är, men det är i alla fall, man modlar helt enkelt sin egen sheetmask. Man snurrar ihop det själv. Superkul tycker jag. Spännande. Sedan här har jag en sån här, jag kan inte uttala det. Jag vet inte om jag kommer ha den här kvar, jag måste gå igenom hur mycket verktyg jag faktiskt har och sånt där hemma. Så att jag hinner använda det, men det här heter, ja, ni vet kanske bättre än mig. Det här är en Mind Gua Sha, det är inte så man uttalar det. Men det är helt enkelt en produkt som ska hjälpa till att massera ansiktet, så man masserar ut vätskor och sånt. Ifrån, ja, ansiktet så att det är mindre plumpat och så, eller mer plumpat snarare. Så, den har jag där också. Jag har en av dem, jag tror att det var det enda som jag sparade ur Real Techniques adventskalender, ni vet vilken katastrof det är. Det är det här lilla skalet och en av beautybländarna ifrån Real Techniques. Och jag älskar ju blenders överlag, så den här kommer jag definitivt lägga i min lilla resenecessär. Ibland åker jag, inte så mycket nu givetvis, men ibland åker jag till Stockholm och sånt på event och sånt, sminkar mig på tåget och sådär. Och då är den här skitbra tror jag. Jag var riktigt imponerad av det här skalet, jag har inte sett det tidigare. Så det känns jättekul. Och när det kommer till svampar så har jag lite andra också. Jag har en liten ifrån Inglot. Jag har här en från Spectrum, vad heter det? Spectrum, jag vet inte vad de heter, Collections eller någonting. Där är i alla fall också en. Sedan har jag också två till här. Det är en ifrån Flair och en ifrån Makeup Mecca tror jag. Den rosa är Flair och den beige är Makeup Mecca. Så jag kommer slänga de här direkt här i min lilla, ska man säga, svampkartong och börja testa de här. Så får vi återkomma. Så Spectrum, Makeup Mecca, Flair, Real Techniques och en liten ifrån Inglot. Jag har faktiskt den, jag har ställt den åt sidan lite där så att jag skulle ha mer space framför mig. Så jag lägger ner dem där direkt. Ifrån Flair också, så kan jag också plocka ner direkt, så har jag två stycken penslar. Den här penseln som är, vad heter den då? 405 Duo Brow Brush har jag redan och
älskar, alltså jag älskar den. Jag älskar den så mycket att jag typ har använt den bara varje dag sedan jag fick den. För den fick jag i PR och den här är då från kalendern. Sedan är det också en 403 Smoky Eyeshadow Brush. Perfekt under ögonen och så. I love them. De ska jag direkt stoppa här bland mina penslar. För jag kommer verkligen använda dem. Jag vet inte var jag ska börja. Jag har en liten scarf här ifrån. Jag tror att det här var en av KD. Nej, Schwarzkopf var det här. Som jag tänkte, jag älskar ju djurprint. Jag vet att det inte är lite tacky, men jag älskar ju det. Så jag tänker att jag kan göra lite hårgrejer och så. Det var då det som var tänkt också. Så I love it. I love it, I love it, I love it. Jag lägger den också här borta. En Urban Decay All Nighter Setting Spray. Det är klart att jag behöll den. Jag har redan öppnat just den här faktiskt. För att jag har saknat att ha den i min kollektion. Mm. Älskar All Nighter Setting Spray från Urban Decay. En utav, om inte marknadens absolut bästa setting spray. Jag tänker inte säga vilken kalender den här kommer ifrån. För att jag tror inte den här luckan har öppnats än. I alla fall inte när jag spelar in den här. Jag har ingen aning om när ni får den här. I fucking love it i alla fall. Så löjligt bra. Jag har lite fler dofter. Jag har Kiss och Tell från Miss K. Den här vet jag doftade jättegott. Men jag har ju ingen doft nu då, så kan jag inte säga någonting. Och sen har jag också en Hugo Boss The Scent Her. For Her. Så den heter bara The Scent. Nu ska jag också plocka ut den ur kartongen. The Scent. Tyckte jag också luktade jättegott. Och som sagt, jag älskar den här storleken på parfymer då. Fenomenalt smidigt. Jag har lite mer dofter här ju. Jag har öppnade ju Snipp adventskalender. Vi fick bland annat ett litet parfymtest. Och sen fick vi 3 stycken Idol Snipps. Såna här refillables. Älskar konceptet. Det är Malou Spirit, Malou Padre och Room 1015 Cherry Punk. Åh, jag önskar att jag kunde dofta på alla de här. Värdelöst. Men de åker givetvis direkt in i min parfymkollektion. Som har växt typ 965% sista månaden. Jag har också en doft här förresten som jag också tycker är så här barnsligt god, liksom härlig. Det är Ritual of Holly ifrån Rituals. Vad har vi? Jag vet inte var vi ska börja någonstans. Det här är en deodorant ifrån Apoliva som är i den här, ni vet, sprutformen. Jag tycker om den här jättemycket. Jag har använt den i några i några dagar, kanske en vecka. Super super trevlig liten deodorant. Vi har lite hårnålar ifrån NAKD, en liten sån här, den här är från Nivea tror jag. Ett litet skrubbverktyg, den ska åka direkt in i badrummet. Men de här, alla hårnålar och sånt har jag sparat, en del har jag hunnit använda så de är tyvärr inte i de här lådorna. För att det går inte, när jag har gett bort och sådär saker så har inte det varit så lämpligt ändå med hårgrejer. Jag tycker att de här är riktigt fina, så de blir kul att använda lite mer. Massa grejer sparade jag ifrån Charlotte Tilbury's adventskalender. För er som inte vet det så har de en egen adventskalender i år. Och om ni undrar vad det där var som lät, så var det Harley som inte kommer upp i soffan. Och jag sparade i stort sett allting, nästan i alla fall. Det kanske var någon grej som jag inte gav bort. Och jag har testat ett fullt ansikte med Charlotte Tilbury. Så är ni sugna på det så finns det redan uppe på kanalen. Den här har jag inte testat än. Det här är Kissing Fallen from the Lipstick Tree. Läppstift, för att jag valde ett annat. Det här var lite varmt, det här har jag inte hunnit testa än. Men kommer att testa framöver givetvis. Det blir mycket testa video nu ett tag. Jag vet att inte det är allas kopp av te, men det kommer annat också. Jag gick lite overboard med NARS. Och det är för helt enkelt att jag fixade inte att välja. Jag sparade lite olika NARS-produkter. Det här är lite från NARS-kalendern givetvis, men också lite från annat. Det kommer ännu mer NARS. Jag kommer inte spara allting, men jag kunde inte välja vilka, så jag tänker att jag börjar testa. Och sen när jag känner att jag har tillräckligt och inte hinner testa mer, då får det vara. Här är i alla fall American Woman och Slow Ride. Det är deras matta liquid lipstick. Jag valde lite vanliga läppstift. Det är Tulid och Lovin Lips. Ett satin och ett matt. Sedan har vi deras crayons. De här var så jävla mina färger, så jag kunde inte gå bort ifrån dem. Sedan har vi ett Power Matte Lip Pigment i Star Woman. Och jag tror att det är den här som jag tyckte var så vansinnigt fin röd. Och det är då en sån här liquid lipstick. Så ja, om ni undrar vad det är som låter, så är det här liksom bäddar och bäddar och bäddar och bäddar och bäddar. Och aldrig kommer det någon ordning. Jag vet inte vad vi ska göra. Nu bara kör jag här. Jag har Rodeo's Dragon Blood Cleansing Water. Nip & Fab's Vitamin C Toner.
Jag har lite Giorgio Armani parfymer. Här är min absoluta favorit som är My Way, som är verkligen årets doft för mig. Fan vad fin den är, jag älskar den. Och den här ska jag lägga i min rese, så att jag inte behöver ta med den stora dyra när jag åker. Jag sparade också de andra, de två röda, både Intense och vanliga, och Fiori. Det blev för övermäktigt att dofta på dem när jag öppnade kalendrarna. Jag kunde inte bestämma mig för vilka jag skulle spara, så jag sparade allihopa. De som jag var intresserad av sparade jag helt enkelt. Jag har ett doftljus till från Molton Brown. Det här är Delicious Rhubarb och Rose. Om jag inte missminner mig så är den här som jag blev extra förtjust i när jag öppnade den kalendern. Jag har också en Elemis Pro Collagen Oxygen, jag kan inte uttala det svåra ordet, det är nattkräm ifrån Elemis. Elemis är ett superfavoritmärke hos mig, vi har pratat om det mycket på senaste, deras senaste glow-grejer är fantastiska. Så jag ville definitivt testa en nattkräm. Den här, wow, vilka recensioner jag har läst den här om. Det här är, jag vet inte ens vilken som är själva namnet, men Wamisa kanske. Det här är i alla fall en toner, och den här fick vi i flera stycken kalendrar faktiskt. Jag sparade en, och jag sparade den där kartongen när du gick sönder, som jag råkade ta sönder när jag öppnade den kalendern. Så den ska jag slänga in i badrumsskåpet så fort jag har tagit slut på lite annat. Ifrån Oskia så har vi deras Liquid Lactic Acid Peel. Sedan har vi också då Oskias Nutri Active Brightening och Resurfacing Mask. Väldigt sugen på Oskia, jag har inte testat dem tidigare mycket alls, så det ska bli kul att testa. Vi har lite Lancôme-produkter, vi har Lancôme's Toner. Jag har inte läst så bra om den här nu efteråt när jag läst om den mer. Jag trodde att den här, jag hade testat den här. Men jag tror inte att jag har det, för jag läste om den lite. Men jag ska se, jag tror jag ska testa den ändå. Vi har också Glow Recipes, Glow Recipe, deras Watermelon Glow Sleeping Mask. Och den här har ju fått bu och bä. En del människor säger att den är hemsk, och andra människor absolut avgudar den. Så det ska bli kul att se vad jag tycker om den här masken. För den ska ju tydligen vara galet bra och dofta så gott. Vi har lite Glow Motions Rio Sunset Glow Oil ifrån Sol de Janeiro. Och superkul ska bli, det är en jätte fullspackad dry oil helt enkelt i kroppen, som ger världens lyster. Den här kommer jag nog lägga i min brun utan sollåda tills det blir lite varmare ute. Det är inte så ofta som jag är så avklädd att den här kommer synas på min lilla kropp. Jag har en doft ifrån Clinique. Jag har sparat Huxley's Secret of Sahara Sleep Mask. Ni vet att jag älskar sleeping masks. Det är liksom livet. Jag använder ju nattmasker 100 gånger av 100 istället för nattkrämer och så. Absolut kul. Och den här förpackningen är bara så snygg. Ni var så många som skrev under den här videon, vilken det nu var, jag kommer inte ens ihåg, att den här var fantastisk. Gud, jag måste snabba på nu hörni, vi kommer prata om det här för alltid annars. Jag har en rumsdoft ifrån Rituals och till deras Ritual of Jing. Så man kan väl aldrig ha för mycket rumsdoft liksom. Favoritkrämen ifrån Rituals, det här är, eller doften, det här är Rituals av någonting annat som jag inte kan uttala. Rött, fantastiskt. Handsprit ifrån L'Occitane. Också liksom, hur mycket handsprit går man inte igenom nu liksom. Jag har också en body cream i Karma-serien ifrån Rituals, har inte testat. Jag har en shower gel ifrån den här söta serien då, som är mer Ritual Holly, så här ska vara lite mer ungdomlig, fenomenalt trevlig. Jag sparade en hand och nail cream ifrån Decléor, också en ifrån Molton Brown. Jag går igenom mycket handkrämer, jag använder mycket Body Shop givetvis eftersom jag jobbar där. Men det är kul att ha lite annat att varva med. Och den här Delicious Rhubarb och Rose, I love, I really like. The doft is very nice. Jag sparade båda deodoranterna ifrån Nivea. Jag tycker de är jättetrevliga, så de fick vara kvar. Jag har lite mer Natasha Denona tänkte jag säga, det har jag inte. Charlotte Tilbury här. Några har jag hunnit testa och några inte. Jag har bara testat det som är i den videon. Jag har också en nagelbandsolja ifrån Essie. Jag har inte längre mina krylnaglar, jag tänkte säga mina gelénaglar. I'm so sad. Vi lever i en tid där det inte är så lämpligt att gå åka kollektivt till sin nageltjej och träffa henne som man inte annars träffar. Så att jag har varit tvungen att plocka bort dem. Men nagelolja, absolutely, alltid. Vi har ifrån Summer Fridays, så har vi deras Overtime Mask. Vi har ifrån Dr. Anka
Läcker stjärna, så har vi deras Superfood Multipurpose Vitamin Face Gel. Den här är ju tydligen svindyr och svinbra. Och jag är så himla taggad. Också skandinaviskt. Det låter som att det skulle kunna vara Ankenstjärna, som låter som att skulle kunna vara dansk eller så. Men fint. Vi har en cleanser ifrån Facial Cleansing Gel ifrån Camilla Peel. Den här är jag taggad på. Det här är från det här märket som jag inte kan uttala, oklart. Det här är deras UV-spray i alla fall, SP50, så taggad när det blir lite mer summer. Vi har också en Supergoop Unseen Sunscreen som är min favorit ett av mina favorit solskydd. Jag kan inte längre säga att det är mitt enda favorit, för det är det inte. Jag har också en ginseng, eller Origins Ginseng Refreshing Eye Cream ifrån 111 Skin. Så har vi deras Rose Gold Radiance Booster, som också är jättedyr, men tyvärr inte hade fått så jättebra betyg. Så jag vet inte. Jag älskar ju att testa deodoranter, så jag har Skirs. Det är Åhléns märke. Jag tror att jag har fått den här faktiskt i en goodiebox som kom med en adventskalender, inte i en adventskalender. Den har då bara hamnat här i, men ändå. Jag har så mycket grejer kvar, oh my god. Lite grejer från Kiehl's. Vi har Kiehl's Avocado Hydrating Mask, deras cleanser. Vi har Kiehl's Ultra Facial Cleanser. Facial Creamen är ju en av mina absoluta favoriter, så den ska jag definitivt testa. Jag har lite grejer ifrån Youth Lab, och det är Youth Labs Daily Cleanser och deras Candy Scrub och Mask. Samt Fresh Soy Face Cleanser. Det här är allihopa produkter som jag vill testa, som jag har velat testa länge, men som bara inte har blivit av, så det är så himla. Jag lägger den där, det är första gången idag, men det kommer inte vara den sista. Jag har ännu mer grejer. Jag har ifrån Inari Arctic Beauty, så har vi deras Rejuvenating Eye Cream. Jag har Four Sigmatic Serum för Glow. Jag kommer hinna smörja mig för alltid, hörni. Superserumet ifrån Sephora Collection. Den här har ni skrivit som galningar över och sagt att det är så himla bra. Så den här är sjukt taggad på. I min andra hand så har jag också Rich Moisture Serum ifrån Idun Minerals. Alltså, I'm exciting, hörni. I'm excited. Sen har jag Authentic Beauty Concept Dry Shampoo, jag älskar, och lever för torrschampo. Så givetvis har jag sparat allt sånt. Jag, mest för att jag fick dem och jag skulle aldrig lägga mina pengar på det, så har jag Dr. Barbara Sturm, deras Night Serum och Glow Drops, som jag definitivt vill testa. Mm-hmm. So fancy. På toppen här så är ju en av de grejerna som jag är mest chockad över i alla adventskalendrar i år, och det är inget mindre än Sunday Riley's Ice Ceramide Moisturizing Cream. Jag har också fått den här i en itty bitty bitty putty putty förpackning som jag har sparat, men jag visar inte idag för den ligger redan i min handväska. Det här är alltså Ice, det här är ju liksom livet i en fucking burk, och där är spaten. I love this. Självklart så har jag sparat den för att jag kunde inte låta bli. Jag har en sån här till er också. Kommande tävling. Just saying. Sedan så har vi mer hudvård. Vi har Rituals Purify Skin Brightening Face Exfoliator. Vi har Nippen Fab, deras Glycolic Scrub. Vi har Molton Brows Brown Eye Gel. Ögonkrämer har jag sparat alldeles för många. Kommer inte spara alla. Det här är Decliores ögongel. Apolivas Versos. Alltså jag är så taggad på den här, orimligt taggad i alla fall. Det här är Extra Nourish Eye Cream ifrån Verso. Jag har också den här superdyra, nu ska vi se här, superdyra, superlyxiga ifrån Argentum, deras face oil i alla fall. Åh, så taggad på att stoppa in den där i mitt badrumsskåp så fort jag tagit slut på lite grejer. Alltså så taggad. Så jag har lite mer Charlotte Tilbury. Vi ska se här, oh, de här kapslarna är från Yves Loom som är Cleansing Oil Capsules, har jag sparat, så jävla bra. Glossy Box 3-in-1 Moisturizer, Clinique's Moisture Surge, som jag la på marken. Sedan har jag också sparat Kate Somervilles Retinol Vitamin C Moisturizer. Och jag vet inte riktigt hur retinol och vitamin C, de ska inte vara ihop.
Men jag kunde inte låta bli att spara den här. Den är så himla lyxig. Så löjligt lyxig så att jag kunde inte låta bli. Jag sparade lite såna här mindre serum och sånt från Lancome och sånt som jag redan vet att jag tycker om, till när jag ska resa och sånt, för att jag inte alltid vill ha med mig alla stora produkter när jag är iväg. Och nu förväntar inte jag mig att resa anytime soon, men någon gång i år, eller 2021, hoppas jag väl kunna göra det igen. Creamy Eye Treatment ifrån Kiehl's, Fish Oil ifrån Lyko. Jag har sparat alla grejer, och det är inte bara de här som jag har fått ifrån Dermazeutic, den här, vad ska man säga, den här kalenderperioden, för att det är ett helt sjukt fenomenalt märke. Vi har Cosutic, vi har några stycken C25 cream och vi har Turnover. Jag har alla tre de här i fullstorlek i mitt badrumsskåp as we speak. Dermazeutic är fenomenalt bra. Så jättekul att ha också resegrejer. Så de här kommer jag liksom lägga en separat liten korg, att jag vet att när jag reser så kan jag bara plocka ut mina favoriter. Helt galet, galet, galet bra. Jag sparade också de här krämerna ifrån Lancome. Det här var Lancome väl? Ja, Absolute Cream, Soft Cream, blablabla. Soft Cream och Rich Cream. Vet inte om jag kommer ha dem kvar, men jag sparade dem så får jag se. Jag har en till Soy Face Cleanser ifrån Fresh, har jag två. Oh, so nice. Då vet jag i alla fall att jag brukar spara samma typ av produkt. Jag har en till sak ifrån Glow Recipe, och det är deras Banana Soufflé Moisturizing Cream. Spännande. Jag har också en sak till från Dr. Barbara Sturm, och det är deras Face Cream. Jag har Clarins ögonskuggsborttagning och By Terry. Jag har också Niveas, två stycken olika. Whoop! Nu håller jag på att riva hela skiten framför mig. Två stycken Nivea Gentle Eye Makeup Removers. Och sist i den här korgen så har jag från Prem deras Double Face Cleanser. Och det här ska tydligen vara en fenomenalt trevlig cleanser. Det var allting ifrån den första korgen och lite på toppen av den andra. Nu kommer mycket mer smink och sånt. Vi har en till liten svamp. Vi har en Microfiber Velvet Blender ifrån Sunday. Jag vet inte var den här kommer ifrån, jag kommer faktiskt inte ihåg. Men jag älskar svampar, så den har vi sparat givetvis. Jag har ifrån, nu ska vi se, vi tar lite mer hudvård på toppen. Light Hydration Serum från Medicate. Alltså Medicate är ju ett enormt populärt, ganska dyrt märke. Så det känns jättekul, och jag älskar ju allting som har med fuktserum etc. att göra. Så den ska vi tysta. Nu ska vi se om jag kan stoppa in den igen. Vi har ju givetvis den här som har blivit en tvärfavorit hos mig. Jag har redan gått igenom snart halva. Jag har redan köpt en ny för mina egna pengar som inte är kalender liksom. Och det här är alltså Dream Coat ifrån Color Wow. Så jävla bra. Jag har pratat om det här på min Instagram en massa, och jag vet att ni är massor som har köpt den, bland annat på Black Friday när de var på sjukt bra erbjudanden. Absolutely love it. Vi kör väl lite smink då. Natasha Denona palett har jag givetvis sparat. Jag har sparat två stycken, kanske fler, Huda Beauty paletter, den röda och den gröna, som jag inte hade sedan tidigare. Jag har också Kevin & Quan Emphasize Eye Design palett. Jag har lite såna här blandade handdukar, verktyg etc. Jag har från Makeup Mecca, Body Shop. Sånt här har jag också sparat massor, för att jag älskar sånt här, jag använder sånt här mycket. Ja men det är liksom, det går hem hos mig. Jag använder det mycket. Det här är antagligen min favorithårband på hela året. I love it, från Makeup Mecca. Jag har också alla de här hårgrejerna som vi pratade om tidigare. Hårnålar, hårspännen, you name it. Allt som jag har sparat sånt. Jag har inte sparat så mycket smycken och så, men hårgrejerna. Speciellt nu efter att jag klippte av mig håret så behöver jag lite nya idéer. Jag har lite Lernberger och Stafsing, deras Dry Clean. Det här har vi pratat om massa på min kanal. Den svarta varianten brukade vara min absoluta favorit. Absoluta favorit, men sen slutade de göra den svarta och jag har inte testat den genomskinliga. Nu har jag två stycken såna här burkar, jag tror till och med att jag har tre. Så att jag kan hinna testa dem lite grann. Jag har lite större grejer här, jag har Elvos Moisturizing Leave-In Cream. Ni vet att jag älskar Elvo, jag har flera produkter framför mig här bara. Här har jag hårsprayen som jag använt idag, jag har värmeskyddet, alltså jag älskar Elvo. Så det blir jättekul med Moisturizing Leave-In Cream. Sedan har vi också Goldwell Perfect Hold Volumizing Hair Spray. Excited. Jag har också ifrån Laponi, så har jag deras Milk Cleanser och Gel Cleanser. De sparade jag båda två ifrån snippkalendern. Jag har ett lipbalm ifrån Yves Rocher. Jag har Larry King
Hair Care Cloud. Det här är som en stylingprodukt i håret. Sparat min favorit från Vella. Det här är deras Lux Oil. Jag har också Leave-In Conditioner ifrån Way. Jag har också ett läppstift här ifrån Illa Maska i färgen Obsin. Älskar Illa Maska löjligt mycket. Jag har ett hår, vad ska man säga, ett hår butter heter det. Beautifying Hair Butter ifrån Davines. Jag har också, nu ska vi se här lite. Nu ska vi se. Jag har The Renaissance Circle och Spotlight Circles ifrån Davines. Det är hårmasker. Jag har ett från Unite, deras 7 Seconds Detangler Leave-In Conditioner. Jag har lite torrschampo ifrån Budgie, absolut in love. Jag har Osis Beach Texture ifrån Schwarzkopf. Jag har en Soft Dust Light Control ifrån Schwarzkopf. Power Powder ifrån Maria Mila, som är också sånt här volympuder liksom. Som ni märker så har jag sparat ganska mycket hårgrejer, och det är ju för att jag har klippt av med håret. Jag vet inte vad jag gör. Nu är mitt hår rätt slitet idag. Jag hade lockat det och sen har vi varit ute i regnet och så, men jag ville spela in den här videon någon gång så att ni får den i rimlig tid. Men i alla fall Osis Super Dry Fix, Soft Texture, Dry Texture och Medium. Så det är liksom olika mycket texture liksom. Vi ska se här vad vi har framför oss. Här vet jag att jag har flera utav samma. De här har ni, här var lite mer Charlotte Tilbury. Här har jag 4 stycken produkter ifrån Living Proof. Jag har deras Restore Repair Hair Mask. Jag har deras Intense Moisture Mask till håret då. Och deras Weightless Mask. Och sen har jag några stycken i dubbletter. De här har kommit i så många kalendrar. Så de här ska in i duschen sen också. Jag har precis gjort klart min recenserar alla Olaplex produkter efter flera månader. Så den kommer på kanalen så småningom. Och nu kan jag äntligen börja testa andra hårgrejer. Jag sparade den här Giorgio Armani-plattan som jag planerade att använda som en liten mixing board. Jag har lite mer av den här oljan ifrån Vella. Och jag har en Sebastian Dark Oil också. Och sist i hårkategorin, eller kan komma något mer men ni fattar, är Intense Hydrating Mask ifrån Moroccan Oil och Osis Powder Cloud, också ett sånt där puder ifrån Schwarzkopf. Så väldigt mycket hår, det är väldigt väldigt okej för mig. För att jag har väldigt lite hårgrejer ändå. Jag har sparat Makeup Mecca paletten givetvis, den här nude paletten som vi fick i kalendern. Jag har ju sparat mycket sånt såklart. Här hänger en liten pincett som jag antar att jag då har sparat ifrån någon. Den ser helt ny ut, så den är väl från någon kalender, jag minns inte vilken. Kanske också Makeup Mecca? Eller? Kanske inte. Nu vet inte jag var jag ska lägga allting igen. Okej, okay, så jag sparade en hel del grejer ifrån Giorgio Armani. Av den enkla anledningen att jag hade tänkt att göra, jag har faktiskt beställt lite fler saker till det. Ett fullt ansikte med Giorgio Armani. Så jag, och så får vi se vilka jag använder, men jag har beställt, jag har i alla fall en eyeliner. Läppprodukt. Jag har snälla, fumliga, jävla mig. Sen har jag också en satin eye color. Sen har jag, det kommer säkert mer där i. Jag har en Brow Food Camomile Makeup Eraser Pen. Jag har lite lösögonfransar. Det här är Ardell's Faux Mink Lashes. Och Eyelers Enchanted Lashes. Hourglass, ska jag kolla vilka jag har innan, jag kommer inte heller spara alla, men det här är i alla fall, nu ska vi se, Dim Light Luminous Flush, det är ett setting powder eller finishing powder och ett rouge, samt deras translucent setting powder, den har jag inte testat. En av de här har jag, men jag måste dubbelkolla det, och det har liksom inte blivit så än. Sedan har jag en eyelid primer från Morphe. Jag har ett blush ifrån Kevin Aucoin. Det här har jag faktiskt, jag trodde inte att jag hade det. Jag har testat väldigt lite från Kevin Aucoin, men jag ljög faktiskt i den videon. Jag hade en sån här helt oöppnad Neo blush. Det här är alltså den som vi fick här. Jag hade en helt annan som jag vet inte hur den har kommit till min kollektion. Jag har väl handlat den i något svagt tillfälle. Men den har jag i alla fall sparat. Jag har, det är samma sak här med NARS som vi pratade om tidigare. Att jag har haft lite svårt att veta vad jag har. Men det här är Orgasm och Laguna. Den här har jag. Helt säker. Jag vet inte varför jag ska ha den kvar. Men jag har i alla fall en highlighting blush från Natasha Denona. Det här är Bloom highlighting blush. Och det är i färgen... Ja.
Sedan är det en blush, den här har jag ju redan. Den här hade jag köpt nyligen när vi var i Stockholm i början av hösten. Det här är i alla fall deras blush glow duo, blush och highlighter ifrån Natasha Denona. Här har vi en till, här var Laguna igen. Ja, varför ska jag ha dig? Jag har dig redan. Det här är i alla fall ett ifrån NARS. Så det får vi ju rensa ut då, då. Jag tror att jag tänkte att det här är något som jag faktiskt kommer uppskatta. Och sen har jag lagt åt sidan och sen så när det väl har kommit till det så har jag insett att jag redan har det. Det här är en SOS primer ifrån Clarins. Vi har en Touche Eclat Blur Primer ifrån YSL. Laura Mercier Pure Canvas Primer Blurring. Vi har en setting spray ifrån Essence. Vi har en primer base ifrån Yves Rocher. Ska vi se här. Nu ska vi se. Här har jag en till pincett. Pincetter kan man väl aldrig ha för många, så har väl jag tänkt och så tänker jag väl nu också. Lägger den bland den andra. Jag har från Honest Beauty deras lip crayon Demi Matte. Jag har en Hyaluronic Hydra Primer ifrån By Terry, den här är jag taggad på. Liquid Lipstick ifrån Sephora Collection, en till pincett, den lägger vi också i pincetthögen. Kanske inte behöver ha allihopa. Jag har ett Powder Kiss Lipstick i färgen Work Work Work. Jag har ett till här i Devoted to Chili. Jag har ett Lip Expert Shine ifrån By Terry i färgen Gypsy Cheek, inte så coolt namn. Jag har sparat lite sheet masks och nu vet jag inte varför, för att jag har en hel jävla låda med sheet masks. Vi behöver kanske inte gå igenom de här allihopa för sig, men jag har sparat en hel del sheet masks. De är ifrån Beauty Pro, Makeup Mecca, Camilla Peel, Be Here Now, Budgie, Rodeo, Beauty Pro, Camilla By Terry, Beauty Pro, Beauty Pro Star Skin. Massor utav sheet masks. Jag kan inte behålla alla de här, Margareta. Det är ingen ordning på dig. Ingen ordning på dig. Alls. Fan. Jag har lite bronzer från Teknik, rouge från Essence, bronzer från Makeup Mecca, cheek blush från Makeup Mecca också. Nu ska vi se här. För jag får ställa den här i den här lägen istället. Jag har ett Fenty Beauty Matte Muscle Plush Matte Lipstick i Griselda som är ett mörkt. Peach Perfect ifrån Too Faced, puder. Jag har ett Super Glow ifrån Natasha Denona, alltså highlighter. Den här har jag sett, jag har googlat på den här, den är så jävla fin. Highlighter palett ifrån Catrice, superfin. Jag har ett rouge ifrån H&M. Jag har YSL's Touche Eclat, som många utav er sa att den kommer passa mig, så jag hoppas det. Ska se här vad som kommer upp här ska. Bear With Me Brow Setter ifrån NYX Professional Makeup. Jag la lite på marken. Pat McGrath Labs Mascara. Jag har en Extended Play Gigaback Black Lash ifrån MAC som är en av mina favoriter. Jag har en Brow Jelly från Makeup Mecca, en Brow Jelly från Florence by Mills, en mascara från Makeup Mecca, Carbon Black Eyeliner ifrån X-Lash och en By Terry Crayon Cole Terribly i svart skulle jag tro. Vad ska jag med alla dessa mascaror och så med, undrar ju jag. Hur tant har tänkt. Jag har också lite Intense Eye Marker ifrån Lumene. Jag har Tom Ford Badass Mascara, I Forgot About You. Makeup Mecca Nude Inner Liner. Vi har en Illa Maska Liquid Eyeliner som jag älskar. Touch Blush ifrån Makeup Mecca. Som ni för ser så har jag ju sparat väldigt mycket smink. Det här kommer inte, allt det här kommer inte vara kvar i min kollektion. Hälften kanske. Utan det är liksom sånt här som tar min energi extra mycket. Och sen får jag diskutera det med mig själv av ett senare tillfälle. Här har jag försökt organisera lite grann i min lilla låda. Jag har sparat lite Pure Color Envis ifrån Estée Lauder. Jag har ett Marrakesh läppstift ifrån MAC. Jag har ett Iconic Lip Gloss i Love Struck.
jag la lite mer på golvet. Jag har en Natural Lip Perfector i 01 Rose Shimmer. Sen har jag, jag tror inte att jag kan visa det allihopa. Jag har så mycket sån här mindre läppglans och så. Jag har sparat ganska mycket. Allt ifrån Illa Maska, Inglot, YSL, MAC etc. Här kommer ännu fler såna här små liksom. Här har jag ett Till by Terry matt läppstift i Vintage Nude. Det finns ingen anledning att jag går igenom allting för varje. Alltså ja, den här videon kommer redan bli alldeles för lång. Och you don't wanna see that. Vi har lite läppbalsam ifrån By Terry. Jag har också läppbalsam ifrån Camilla Peel. En sån, alltså jag har så många läppbalsam. Jag vet inte varför, det går inte heller för sig liksom. Jag har då läppolja ifrån Ciate. Jag har Lip Saver ifrån Molton Brown. Jag har Lip Oil ifrån Q&A. Jag har Clinique Moisture Surge Lip. Jag har en concealer ifrån Lancome. Jag har Kiehl's Number One Lip Balm. Förlåt men jag behöver inte ens, inte ens jag som har jättetorra läppar behöver så här mycket läppbalsam. Jag har ännu mer läppbalsam. Don't you guys worry. Det är lugnt liksom, det kommer inte ta slut här. Jag har ett läppstift, tänkte säga ett läppglans, Glitter Topper ifrån Essence som jag tyckte var så roligt. Ett till gloss ifrån Makeup Mecca. Jag har By Terry Lip Scrub här nu. Jag har en hydrating primer ifrån Laura Mercier. Jag har en brynpenna ifrån Yves Rocher, en liner ifrån Tarte och en eyelid primer ifrån Bare Minerals. Jag har ett läppstift ifrån Inglot. Jag har två stycken, det tycker jag inte var så farligt, läppstift ifrån YSL och ett ifrån Lancome. Och sedan har jag lite ögonskuggor ifrån H&M adventskalendern, framförallt de som är mer glittriga, älskar ju det. Och sen har jag en eyeliner från Makeup Mecca och en flytande highlighter ifrån Technic. Och det är fan med allt och det är ändå så jävla mycket, ni ska se hur det ser ut runt omkring mig nu. Det är så himla mycket grejer, men det är så roligt. För att ha öppnat 80 adventskalendrar så tycker jag att jag har sparat extremt lite grejer. Jättemycket av det här kommer säkerligen att rensa ut efter att jag gjort i ordning videor och testa och sådär för er. Så vill ni se lite testarvideor där jag testar lite smink från adventskalendrarna, se till vilka ni vill se först så att jag tar det roligaste först liksom. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Hoppas att ni stannar här efter alla dessa adventskalendrar. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!